Ja, jag tänkte att vi skulle göra den här uppgiften 50-33 i matte 2b på min räknare. Statistikuppgift ju. Och då gör man så att man trycker på start där. Sen tar man edit. Och då har jag redan skrivit in värdena här som är, finns i boken här. 9, 5, 9 är det ju där. Här har jag en annan lista, om jag vill radera den kan man ställa sig här uppe på den. Sen kan man trycka på clear där så, och sen enter så försvinner den om man inte vill ha den med den längre. Sen trycker man på start igen och sen så tar man calculation här. Och så väljer man ju en variabel statistik. Bara trycka på enter igen så. Sen kan man trycka in då att det är lista 1 del ju. Och då trycker man den och lista 1 har vi här. Då blir det så. Och så får man upp statistiken här. Medelvärdet får vi ju. Här är summan av observationerna här. Det är standardavvikelsen. Det kommer ju senare i kursen. Kommer det. Antalet observationer har vi här. Minsta värdet är ju 5 då. Och sen har vi underkvartil 9. Median 10. Övre kvartil 13. Och största värde 20 då. Så variationsbredden får man ju ta då 20 minus 5. Och när man ska ta median så har man ju den på, det står ju där, median 10 då. Och övre under kvartil har vi här då 9 och 13. Kvartilavståndet får man ju ta 13 minus 9 då, 4 där.